Nu är vi i Husqvarnas monter. Vilka nyheter hittar man hos er? Det som är vår största nyhet i år är att det har kommit en 650 kubikare som heter TR650 som finns i två utföranden. Och den finns i den ena versionen då som landsvägshoj och i den andra versionen som offroadhoj. Det är stor. Vilken är den storsäljare av de här modellerna? I och med att TR650 som sagt är ny för i år så har vi inte riktigt koll på det. Men så, som det känns så kommer det att bli våran storsäljare i år. För den har ju ett fantastiskt pris på 69,9 och då är ABS standard. Så att den ligger riktigt bra till. Vågar man fråga, är det nu där Touring på väg? Inte som jag vet, det är det inte. Däremot så... Nudan kan man ju bli lite lurad av också, för den ser ju väldigt busig ut och det är den ju till viss del, men det är ju en väldigt fin lugn motorcykel att köra i och med att motorn är ju väldigt lågvarvig, högt vridmoment på 100 Nm, så att den är ju väldigt fin att köra. Ja, Nudan är ju lite av ett nytt koncept. Vem riktar den sig till? Nudan riktar sig väl kanske framförallt till lite yngre köpare då, men det är ju som jag säger, den passar för alla. Och det som är trevligt med den är ju framförallt karaktären på motorn, att den är väldigt lättkörd. Har du någon personlig favorit i ert sortiment? Det är Nudan, det är det faktiskt. Den gillar jag väldigt mycket och den har ju också till i år fått ABS-bromsa som är väldigt viktigt i Sverige eftersom det efterfrågas av många.